Du lyssnar på boken Alla mina katastrofer, skriven av Karin Filén och inläst av mig, Elisa Makarevic. Det känns i luften att det kommer att bli varmt som en sommardag, fast det bara är i slutet av maj. Jag drar mig lite längre in i klungan av andra femteklassare som står och buffas på skolgården. Under några buskar vid kanten av gården sticker maskrosor upp som gula glada solar. Jag märker att jag kanske ändå borde ha tagit sandalerna. Ibland har mamma tydligen rätt. Vem kunde ha trott det?